Simon Strömberg, basist. Mårten Nilsson, gitarr. Johan Wihlborg, trummor. Dennis Monell, gitarrist. Johannes Skygge, och vi är Django. Bandet Jungle från Gränna är Rockbrons kanske mest energifyllda band. Med spex, scenärvaro och 5 barndomskompisar i matchande kläder så planerar de att få upp stämningen med sin egna musikstil som de kallar för Small Town Punk. Ja, man ska inte sitta och vara ledsen när man lyssnar på musik. Det är, man ska komma igång ordentligt och liksom känna... Ja, för riktigt. Ja. Men vi är ju ett kompisgäng som har växt upp i flera år tillsammans liksom. Och vi kommer inte kicka han för att han inte lägger exakt den takten vi vill. Vi är inte till, vi vill inte spela vår musik för att bli kända eller på samma sätt liksom, bara som att det är som att ska vara ett företag på så sätt, utan vi gör det för att det är roligt. Vi älskar liksom att spela och att umgås och spela tillsammans. Det är därför vi gör det. Okej, alla Jönköpings medborgare, kom ihåg att rösta på Jungle på Rockbron. Kom ihåg det nu allihopa. Titta vad Jungle kan. Glöm inte rösta. www.myspace.com/Jungle. Sida borta. Om ni röstar på oss så får ni chansen att se oss spela här.